Här i Köping är hon ett välbekant ansikte. Men också ett ansikte för alla nya och återkommande besökare till såväl kommunen som till Västra Mälardalen. Efter 20 år inom besöksnäringen har turistchef Anneli Hedvall kommit till en punkt i livet där hon vill utforska andra och nya delar av världen. Eller om man så vill, återuppta den tråd som en gång i livet ledde in henne på den bana hon ägnat sitt liv åt, nämligen som reseledare. Idag, fredag den 13 mars, gör hon sin sista arbetsdag. Vi träffade henne på turistbyrån där hon under veckan samlat ihop sina minnen och erfarenheter från de 20 åren för att höra lite mer om hennes tid som turistchef och vad som ligger bakom beslutet att nu gå vidare.